Nu ska jag berätta för er om ett litet fyrfotardjur som har långa tänder och långa ben och långa, långa öron. Vad kan det vara för djur som ni ska få höra om nu? Som har fluffig svans och smuttar hastigt och äter mest av gräset. Någon som har en gissning? Vad är det för djur det handlar om? Kanin eller hare? Jajamän. Jo, det är en kanin. En kanin som heter John. Och nu måste han smutta ut för att hitta systern Jenny. Därför att, så här var det. Det var en liten kanin som heter Johnny. Och Johnny, även om han var en liten kanin, så var han ändå äldst av alla sina syskon. Jättemånga kaninsyskon. Och därför så brukar det vara han som fick vakta syskonen när mamma och pappa var borta. En dag så lekte alla syskonen utanför kaninhålan. Och Johnny, han var inne en stund. Men så gick han ut för att titta till att alla syskonen fick vara med och leka och sådär. Så räknade han alla syskon. De var jättemånga. Då räknade man mycket lättare än att se så alla var där. Och insåg att det saknas en. En har försvunnit. Man tittade lite närmare så insåg att det var hans lilla syster. Allra yngsta, minsta lilla syster. Som heter Jenny. Johnny frågade alla sina syskon ifall de hade sett henne, ifall de visste var hon var någonstans. Nej, det var ingen som visste riktigt var hon var någonstans. Däremot så var det någon som sa sådär att jo, men jag såg henne borta vid buskarna där. Så. Jaha, men där är hon inte nu. Vad kan man tänka sig vara någonstans? Jo, Johnny han sa till sina syskon sådär. Nu får ni gå in och vänta inne i kaninhålet. Så ska jag försöka leta reda på var hon är någonstans. Så gick han bort till buskarna. Hittade inte där. Så han kröp in under buskarna. Under buskarna var det mörkt. Ganska tyst. Han började krypa längs med marken där nere under buskarna. Det rasslade och prasslade. Man fick stanna ibland och lyssna. Är det något annat som rör sig? Nej. Så kunde han gå vidare en bit. Stanna igen. Och en gång när han stannade så hörde han något som rörde sig. Tunga steg som närmade sig bland buskarna. Så tittade han upp, kröp ihop nära marken och så tittade han upp och såg att det var något stort och mörkt som var väldigt, väldigt nära. Jag kisade med ögonen så jag tittade noga. Vad kan det vara för någonting? Jo, en grävling var det. Grävlingar, förstår ni, de äter allt möjligt. Bland annat små kaniner. Så Johnny, han fick krypa ihop nära marken, gömma sig, göra så lite han bara kunde. Och nu ska vi försöka hjälpa till tillsammans. Så för att distrahera grävlingen, vi sjunger en sång om grävlingen. Ska ni få sjunga med på 2 små bitar. Första biten låter så här. Akta dig för grävlingar. Prova. 1, 2, 3. Akta dig för grävlingar. Ja, visst. Och nästa bit låter. Göm dig noga nu. Göm dig noga nu. Ja, visst. Så kommer jag göra en liten när ni ska vara med och sjunga. Okej? Stora och svarta och äter vad som helst. Akta dig för grävlingar. De äter små kaniner som vi. Göm dig noga nu. Hungriga, farliga, glupska, stora djur. Akta dig för grävlingar. De mumsar i sig mest vad som helst. Så göm dig noga nu. De sniffar runt och letar och vill äta något gott. Akta dig för grävlingar. De får inte märka var du är. Så göm dig noga nu. Kan du sitta igen? Göm dig noga nu. Grävlingarna lyfte på huvudet. Sniffade. Jag kände lukten av någonting. Så plötsligt så bara rusade han iväg till där buskarna tog slut och bet tag med någonting på marken.
och lyfte upp det och tuggade på det och så kastade med och ryckte i det och slet i det. Och så efter det så kastade han ner det på marken igen. Och lufsade iväg. Som att han gav upp. Johnny, han höll sig nära marken en stund. Så där, kröp väldigt nära marken när han kröp ut ur buskarna. Tyckte inte att han skulle liksom synas för den där grävlingen om den skulle vända sig om och titta igen. Men så när han kom ut till kanten av buskarna så märkte han att där tog skogen slut också. Nu var han vid ett stort öppet fält. Och en bit bort låg det där som grävlingen hade bitit, vad det nu var för någonting. Så plötsligt började det röra på sig. Började komma närmare. Nu var Johnny väldigt förvirrad. Vad kan det vara för någonting som hade klarat sig och som kunde röra sig efter att ha blivit bitet och slitet och slängt på det sättet? Han bestämde sig för att han skulle undersöka vad det var för någonting. Så han valde att han stannade helt enkelt där precis vid buskarnas kant. Och väntade på att det där, vad det nu var för någonting, skulle komma närmare. Och allt eftersom det började närma sig så insåg han att det var sköldpadda. För med sina knotiga ben, sitt skrynkliga ansikte stickande ut genom ett hårt skal så gick det långsamt närmare. Och då förstod Johnny att det där skalet, det hade hållit fast en grävling. När sköldpaddan kom fram till honom så frågade han sådär: hej herr sköldpadda, jag är ute och letar efter min lilla syster. En liten kanintjej. Har du sett henne? Sköldpadda, svarade sköldpaddan långsamt. Det var artigt sagt av dig, men jag heter Puck. Det heter jag, Puck. Jag är inte puckad för det, men jag heter Puck. Vad heter du? Nu var Johnny lite irriterad. Det gick jättelångsamt och sköldpaddan hade inte svarat på frågan. Jag heter Johnny. Jag letar efter min lilla syster Jenny. Har du sett henne? Vad bråttom du har, grabben, sa sköldpaddan. En kanin som heter Jenny, säger du. Nej, jag känner ingen Jenny. Det var ett fint namn. Men jag har sett en kanin, en liten en som hette Johnny. Alldeles här. Ja, men det är ju jag, sa Johnny. Har du sett en annan kanin förut? Jag har sett massor med kaniner i livet, sa sköldpaddan. Ja, men tidigare idag. En liten en som kom förbi här. Nu när du säger det så såg jag en kanin som var ännu mindre än du. Hon jagade en fjäril och försvann ut på fältet där borta. Tack Puck, sa Johnny. Fortfarande irriterad på att allt gick så långsamt och sprang på fältet. Han letade runt hela fältet och frågade alla som han kunde hitta om de hade sett en liten kanin. Och nu ska ni få hjälpa till igen. Vi ropar på Jenny. Så ska vi sjunga så här. Jenny, Jenny, kom hem lilla syster. Jenny, Jenny, var är du? Då tillsammans. 1, 2, 3. Jenny, Jenny, kom hem lilla syster. Jenny, Jenny, var är du? Och igen. Jenny, Jenny, kom hem lilla syster. Jenny, Jenny, var är du? Ja, visst. Medan han letade så sjöng han en sång som lät så här. Jag är ute och letar efter min lilla syster Jenny. Har någon här sett en liten kanintjej? Jag vet inte var hon kan ha tagit vägen. Kan någon här hjälpa mig? Var kan hon vara?
Efter att han hade frågat flera av djuren på det här fältet om de hade sett någon liten kanintjej, så fick han syn på någonting i ögonvrån som smidigt kom vinkande och smitande mot honom. Han tyckte det såg ut som ett rovdjur, så han gömde sig bakom en grästuva och väntade på att det skulle komma närmare så han kunde vara säker på vad det var för någonting. En bit bort stannade det och det visade sig att det var en katt. Och katten sa så här med släpig röst: jag ser dig, vet du va? Den där grästuvan är alldeles för liten för att gömma dig. Nu tittade Johnny fram lite osäkert så där. Men varför jagar du mig inte då? Jag behöver inte jaga, sa katten. Jag har en familj som tar hand om mig. Jag jagar bara de allra minsta djuren. Och bara för att det är kul. Johnny litade inte riktigt på den här katten så han kikade fram. Vadå familj? Var får du mat ifrån? Lyssna här fram, sa katten. Jag är en katt med familj. De kallar mig för Tom. Behöver inte jaga mat. Det byter jag mot en kram. Men egentligen är jag herre. Och jag har det flådigt värre. Kung Leon kan nu kalla mig. För jag härskar där jag går. Det är bäst att du aktar dig. Om jag följer dina spår. Jag jagar bara på kul. Men för dig kan det bli strul. Och smådjuren de flyr. När jag kommer efter dem. För det är jag som styr. Det blir jätterädda liksom. Blir de fast i mina klor. Och det är inte som du tror. För jag är en katt med familj. De kallar mig för Tom. Behöver inte jaga mat. Det byter jag mot en kram. Men egentligen är jag herre. Och jag har det flådigt värre. Nu litade ju inte Johnny helt och hållet på den här katten ändå. Men han sa så här, Leon, att förstår du nu då? Jag har människor som matar mig. Jag behöver inte jaga. Jag kan bara jaga smådjur bara för att det är kul. Okej, sa Johnny, ganska tveksam. Har du kanske sett en liten kanintjej här någonstans tidigare idag? Mindre än mig, det är min lilla syster. Ja visst, hon var roligare än du. Hon sprang så henne jagade jag, sa Leon. Men gjorde du henne illa? Vart tog hon vägen? Jag säger ju det, sa Leon. Jag jagar bara på kul, inte för att göra illa någon. Hon försvann bland rötterna där borta. Fortsatte han och pekade en bit bort. Där Johnny hade kommit ut från snåren ungefär. Det är inte värt att jaga henne bland rötterna. Tack, tror jag, sa Johnny och skuttade ditåt. Men han ibland kikade tillbaka mot Leon där han satt. För han litade inte riktigt på att katten inte skulle följa efter honom. När han kom fram till skogsbrynnet så stannade han till och funderade lite. Vad är snabbaste vägen hem härifrån om han nu skulle hitta Jenny? När han väl hade kommit fram till det så började han långsamt krypa under och över rötter och mellan grenar och mellan stammar och sånt för att leta in i skogen. Så stannade han till, för helt plötsligt hörde han någonting annat. Nu är det någonting stort som kommer trampande. Jättestort. Nu ställer er upp allihop. Upp. Så gör vi så här. Börja trampa. Ja, det är jättestort på trappan. Säger ni efter mig. Tramp, stamp, kramp. Tramp, stamp, kramp. Och igen. Tramp, stamp, kramp. Vad är det som kommer? Vad är det som kommer? Det trampar ju så tungt. Det trampar ju så tungt. Kvistar och grenar går av. Kvistar och grenar de går av. Fast det går så lugnt. Fast det går så lugnt. Det mullrar, dunsar, knastrar.
Det mullrar, dunsar, knastrar. Det är något stort som kommer. Det är något stort som kommer. Hoppas det är snällt. Hoppas det är snällt. Annars är det bäst jag rymmer. Annars är det bäst jag rymmer. Och tramp, stamp, kramp. Och tramp, stamp, Kramp och igen. Tramp, stamp, kramp och igen. tramp, stamp. Kramp och från början. Vad är det som kommer? Vad är det som kommer? Det trampar ju så tungt. Det trampar ju så tungt. Kvistar och grenar går av. Kvistar och grenar de går av. Fast det går så lugnt. Fast det går så lugnt. Det mullrar, dunsar, knastrar. Det mullrar, dunsar, knastrar. Det är något stort som kommer. Det är något stort som kommer. Hoppas det är snällt. Hoppas det är snällt. Annars är det bäst jag rymmer. Annars är det bäst jag rymmer. Tramp, stamp, kramp. Tramp, stamp, kramp. Och starkare. Tramp, stamp, kramp. Och ännu starkare. Tramp, stamp, kramp. Au. Kan ni sitta ner? Jag fick så ont i fötterna. Johnny, han kröp ihop nära ett träd och såg hur en älg kom gående. Den var jättestor och Johnny blev lite nervös. Älgar är ju inte farliga för kaniner, men ett så stort djur var ändå lite läskigt. Men han tog mod till sig, för han behövde ju fråga om älgen hade sett Jenny. Ursäkta, herr älg! Älgen stannade till, såg sig omkring. Till slut fick han syn på den lilla kaninen som låg nere på marken och kröp ihop. Hallå där, lilla kanin! Tur att jag såg dig, annars hade jag kanske gått på dig. Jag heter Edvard. Vad är du här under en rot? Det är den andra lilla kaninen jag ser idag som gömmer sig sådär. Johnny hämtade andan förhoppningsfullt och svarade. Min lilla syster har försvunnit. Kan det ha varit henne du såg? Ja, svarade älgen. Det kan det nog ha varit. Stackars liten, alldeles ensam och väldigt rädd. Jag såg henne alldeles nyss. En bit bort. Pratade med henne. Kan du visa var hon är? Frågade Johnny. Visst kan jag det. Det lättaste är att du rider dit på mig, svarade Edvard och sänkte huvudet så Johnny kunde klättra upp mellan hornen. Tack Edvard. Jag heter Johnny förresten. Hej på dig lille Johnny. Håll i dig nu. Och så gick Edvard iväg med Johnny på huvudet. Tillbaka till det stället där han hade sett Jenny. Väl där så såg Johnny uppifrån huvudet att det var små kaninspår på marken från en blöt pöl. De följde spåren och hittade Jenny där hon låg hopkrupen under en rot och under lite löv och var så väldigt rädd så hon nästan grät. Edvard släppte ner Johnny på marken. Han kröp försiktigt fram till Jenny. När hon fick syn på honom så kastade hon sig om halsen på honom och kramade honom allt vad hon orkade. Och Johnny han kramade tillbaka och han försökte trösta henne. Hon berättade när hon väl lugnat sig vad som hade hänt. Hon hade följt efter en fjäril genom snåren och hamnat ute på en hed. Mitt ute på det här stora fältet så hade hon plötsligt blivit jagad av en katt tillbaka in i skogen. Och helt plötsligt visste hon inte alls var hon var någonstans. Visste inte hur hon skulle hitta hem, men började leta. Och sen kom ett jättestort djur och ville hjälpa mig. Men eftersom jag inte visste vart vi skulle så kunde han inte hjälpa mig. Så. Det var nog Edvard. Han hjälpte mig att hitta dig, svarade Johnny. Han är där borta. Så pekade han. Och Edvard, ja, han hade precis fyllt munnen med löv. Så han tuggade ur och så svalde han. Och så sa han så här. Om du hittar hem nu, Johnny, då skulle ni ju kunna rida hem på mig så går det fortare. Johnny och Jenny var väldigt tacksamma för det. Och de klättrade båda två upp på älgens rygg. Och med Johnnys hjälp så hittade de snart hem. Väl hemma släppte Edvard av dem från ryggen och hela kaninfamiljen kom ut och mötte dem. Och Johnny och Jenny berättade allt om äventyret de hade haft. Nu är vi hemma äntligen. Känner det lugn vi behöver. Vi kom hela hem igen. Nu är det äntligen över. Vi kom igenom farorna. Hem till boet och hela familjen. Vilket äventyr vi har haft. Det vill vi inte
mycket som har skett. Vi har fått stora och hörliga djur, men snälla och glada män. Vi har haft en väldigt tur genom skog och snårighet. Vi var borta hela dagen, var rädda för liv och lem. Sprang emellan tall och gran för att äntligen hitta hem. Och där är historien slut.